kort sagt kan man säga att det finns väldigt stora utmaningar inom diabetesvården. Sen finns det väldigt stora möjligheter också. Har vi ändrat förutsättningarna för en enda diabetiker eller en enda familj med barn med diabetes i form av bättre kunskap och bättre förståelse, då har vi lyckats. Ja, det är väl som så ofta, man behöver inte alltid välja mellan två saker och två vägar att ta sig framåt, utan jag ser både AI inom diabetesvården och en långsiktig bot som två saker vi behöver jobba med samtidigt. Om vi börjar med det som förstås intresserar alla oerhört mycket, ska vi kunna bota typ 1-diabetes? Ja, man kan ju tänka, vad behöver vi egentligen för att nå dit? Det är ju så att idag kan vi transplantera insulinproducerande celler från avlidna organdonatorer. Då behöver mottagaren använda immundämpande läkemedel som ökar risken för cancer, njursvikt, infektioner, och det gör att baksidan helt enkelt är så stor för att närmast alla individer med typ 1-diabetes så är det att föredra faktiskt att ha typ 1-diabetes. Och det gör att idag så, ja, vi har inte ens en organbrist inom det fältet som i alla andra fält med njurtransplantation och så vidare. Så vi behöver komma bort från de här immundämpande läkemedlen trots att cellerna då ska transplanteras. Och om vi kommer bort från de immundämpande läkemedel, ja då skulle vi få en gigantisk organbrist oerhört snabbt om vi ska använda oss av konventionella organdonatorer och behandla 10 miljoner individer i världen med typ 1-diabetes. Och då finns det ju möjligheten att ta fram stamcellsframtagna insulinproducerande celler. Men vi ska säga att det krävs cirka 1 miljard celler för att bota en individ med typ 1-diabetes. Så det, jag vågar inte ens räkna ihop det, 1 miljard gånger 10 miljoner människor. Det blir mycket celler. Så det är ju förstås ett tillverkningsproblem här, va? Men annars har vi ju alla komponenter på plats. Det här är 2 publikationer som kom i skrift här i denna månaden faktiskt. Första publikationen från USA som visar att man kan ta fram stamcellsframtagna insulinproducerande celler och reversera typ 1-diabetes men med bekostnad av full immunsuppression. Och för att visa hur allvarligt det är med att ha med immunsuppression så var det också en i den här studien som avled, en av 14. På grund av en svampinfektion i hjärnan. Det här framsteget har vi gjort själva tillsammans med en amerikansk forskargrupp. Och där har vi då genmodifierat insulinproducerande celler som jag tagit från en avliden organdonator. Och när vi har gjort den här genmodifikationen på 3 olika sätt så har vi kunnat transplantera cellerna utan att cellerna får en avstötning. Så skulle vi nu göra samma sak med stamcellsframtagna insulinproducerande celler, ja då är det ju en terapi som uppfyller alla kriterier för att faktiskt vara en perfekt behandling för individer med typ 1-diabetes. Men som nämnts så är ju inte detta en jättelätt lösning därför att det gäller att ta fram den här stamcellsframtagna insulincellsprodukten som är genmodifierad, producerad enligt läkemedelsregler, ett antal kliniska prövningar och det kan man nog räkna med att det skulle ta ungefär 10 år innan ett marknadsgodkännande skulle nås. Och sedan så har vi då 10 miljoner människor, 1 miljard celler per mottagare och ett kirurgiskt ingrepp där vi då transplanterar dem. Vilket gör att det tar tid helt enkelt. Så det är bara att köa upp höll jag på att säga. Men det är ju så. Men det tar tid att få alla botade. Så sammantaget så behöver vi ju väga dessförinnan och under tiden. Och hur kan vi då förbättra vården som vi har i nuläget? Och Daniel var ju inne på det och i princip alla individer med typ 1-diabetes har ju kontinuerlig sockermätning idag. Det kom 2015, idag 10 år senare så har alla det. Det finns inom typ 2-diabetes, vi får väl förvänta att allt fler kommer med typ 2-diabetes också kommer att få sensorer över tid, men det är ju förstås en kostnadsfråga där det kanske är högre användning vid typ 2-diabetes i en del länder med försäkringssystem, medan i skattefinansierat system har vi ännu så länge inte etablerat i någon större utsträckning. Men
Det genereras gigantiska mängder data och sitter man då på kliniken, kanske ett halvår mellan besöken, ska man försöka värdera de här sockerkurvorna och som nämnts, det registreras ett värde per minut. Det är enorma mängder data. Och hur ska man tolka de här data? Ja, då försöker man kolla på de sista 14 dagarna. Finns det något mönster som man kan känna igen sig i? Och alla doktorer hittar lite olika mönster i det här skulle jag säga. Och då blir det olika tolkningar. Och en sak exempelvis som en väldigt hög måltidstopp efter en måltid. Ja, en doktor skulle säga ja, du äter för mycket snabba kolhydrater. En annan doktor säger ja, du tog insulinet alldeles för nära måltiden. Ta det lite tidigare innan måltiden. Och en tredje doktor kanske säger båda de två sakerna. Så man får lite olika förslag och olika åtgärder baserat på det här som inte är så att säga som patient kanske man blir förvirrad också av att man får olika budskap då hela tiden vad man ska göra i olika situationer. Och sen så dröjer det ett halvår kanske så utvärderas detta och då är det ju liksom svårvärderat. Har det blivit bättre? Har det blivit sämre? Det finns ju ingen så att säga CGM som ger ett förvärde och ett eftervärde som säger att nu har det förbättrats på det här sättet eller försämras på det här sättet. Så det finns liksom ingen historik utan man har bara en helt ny bedömning på något sätt. Så finns ju oerhört mycket. Inom typ 2-diabetes är det egentligen samma sak. Sannolikt skulle man kunna använda den här typen av sockersensordata för att värdera vilken typ av läkemedel skulle vara det mest lämpliga av hela den här arsenalen vi har att välja på. Det finns ingen reproducibilitet och dessutom skulle man väl säga att är man i storstäder så kanske det finns mer vana doktorer som typ alltid bara jobbar med diabetes. Är man i Bollnäs där Daniel jobbar, där är det väl egentligen ingen doktor som är specialiserad direkt på diabetes förutom Daniel själv som i grunden är internmedicin och så av tillfällighet har han ett forskningsintresse för det. Men det gör ju att man kanske inte ens vet hur man kommer åt CGM-data. Och hur ska man då kunna ge bra råd till patienten? Och det här är ju också ett problem i sig att vi har så otroligt många aktörer. Det är väl bra i och för sig med att det finns många aktörer, men det är ju också att alla har sina olika system och det är ju jättesvårt att behärska alla system och förstå alla system och komma åt alla system. Och även på en helspecialiserad diabetesmottagning så finns det en del produkter här, jag kanske inte ska namnge dem, som har jättesvåra system att komma åt. Så det är inte helt enkelt. Och det skulle vara och alla genererar gigantiska mängder av data och dessutom så kanske inte alla system samarbetar med varandra. Det ska vara CGM-sensorer och de ska så att säga samarbeta med vissa pumpar och så vidare. Så inte helt enkelt. Och man kan ju samtidigt se då att vad kan vi skapa i framtiden? Jo, vi kan ju se att idag så är det ju ganska slentrianmässigt. Ofta säger man ju att ett nytt läkarbesök kanske om ett år och det baseras väl på ungefär vilken läkarbemanning vi har på mottagningen om man ska vara helt ärlig. Och däremellan ett sköterskebesök om 6 månader. Men egentligen om vi gör en justering så borde vi ju träffa dem betydligt tidigare och värdera den ändringen. Var det en lyckosam eller gick det åt andra hållet? Och en del saker är förstås betydligt allvarligare och borde ha en betydligt tätare uppföljning. Och där skulle man ju mycket väl kunna tänka sig att man använder AI eller olika former av, man lär av tidigare vilka så att säga har störst nytta av ett snabbare återbesök så att man planerar vården bäst. Det är också så att en del har ju, det finns ju de som har helt perfekt blodsockervärden. De behöver faktiskt inte komma så ofta. Så det finns ju en förmåga att utnyttja klinikkapaciteten bättre. På samma sätt så kan man ju titta på populationsnivå att stora strategier då för att hitta patienter i risk exempelvis. Ja, det kanske är lite en integritetsfråga men om man vill så skulle man kunna dela data med klinik och också där man då ser och närmast får ett larmsystem om det börjar öka mängden väldigt låga värden som är potentiellt livsfarligt eller om det helt börjar spåra ur så att man omplaneras till ett snabbare möte.
Så det finns ju en möjlighet att utnyttja den här data om man är villig till det. För att också lite snabbare skapa möjligheter till vård. Vi ser att på individnivå sedan så skulle man ju, ja, nu råkade Daniel sitta i Bollnäs, men om Daniel flyttar tillbaka till Uppsala, då har de ingen doktor i Bollnäs, då är det genast ett problem där. Och då, vem ska då tolka glukos- och insulindata där uppe? Ja, hur kommer vi in i den här burken, undrar man då. Och då istället så får man, kan man få ut en bedömning av glukosdata, av insulindata, identifiera mönster. Ja, det stiger för mycket efter måltid och förslag på åtgärder som då är reproducibla och alltid samma i det här. Och förstås då kan ju detta tränas helt enkelt utav väldigt rutinerade diabetologer som alltid ger detta återkommande svaren hur man bör hantera det. Och det blir ju ett stöd för behandling, det blir stöd för yngre doktorer, yngre diabetessköterskor och också sådana som inte dagligdags jobbar med diabetes. Och även jag skulle säkerligen vara hjälpt av det med tanke på den enorma mängden data som man hela tiden landar och ska försöka bedöma. Det blir ju subjektivt. Det kan också, och det är kanske mer i den långsiktiga biten då, men man skulle ju mycket väl kunna tänka sig att de här råden inte går filtreras via doktorn som frisläpper dem så att de verkligen verkar rimliga. Men i grunden så om vi lär oss att lita på vår AI och känner att det här känns tryggt och verkar fungera, då skulle man ju faktiskt kunna ha den här loopen direkt hos patienten själv. Ge patienten själv direkt ett förslag. För det här är ju individer som sällan träffar sin doktor, de har dagligdags beslut. Ja, men då behöver de ju stöd dagligdags också i dessa beslut. Så det här är ju fantastiska möjligheter för en sjukdom. Och det här är den unika sjukdomen där doseringen sker hos patienten själv. Tittar man på det på populationsnivå då, här ser man att jättemånga individer, och sen så kan man sortera dem faktiskt till de som har svårast sjukdom och behöver snabbast hjälp och de som gröna som aldrig behöver hjälp, eller jag säga. Så att man kan fokusera mer vård till de mest behövande helt enkelt. Och de andra kanske kan ha ett kortare möte, de kanske kan ha ett digitalt möte, kanske bara behöver recepten förnyade om man ska vara helt ärlig. Och sen fokuserar man då på sådana med svår hypoglykemi, mycket hyperglykemi och man får ett fokus som i förlängningen, om vi dessutom lyckas hjälpa dem, så skjuter vi ju dem åt det här mer lättbehandlade hållet så att även de får bättre metabolkontroll. Och då kommer ju i förlängningen kliniken att få mindre belastning för att de har färre många patienter de har färre patienter med dålig metabolkontroll över tid om man lägger fokus rätt. Och förskjuter så att man får mindre röda över tid. Och det har man ju sett, exempelvis har vi ju 40% praxis på endokrin- och diabetesmottagning på vuxensidan som har den här typen av sensorstyrd pump som du nämnde. Och då vet vi att de som har högst HbA1c, för att vara väldigt krass, de får mest hjälp utav dem. De sjunker mest i HbA1c när man sätter pumpen. Så om man ska liksom få utväxling på pengarna, då ska man ju liksom välja dem. Och ska man hårdra den ytterligare lite så kanske man skulle räkna ut de som har högst nivåer nattetid i blodsocker. För det är främst på natten som den här sensorstyrda pumpen har effekt. Så om man gör någon area under kurva-beräkning på natten och plockar ut de patienter med högst area under kurva, bestämmer ni ska ha pump, och så kommer man säkerligen att få bättre HbA1c-värden på den kliniken. Här är ju då stöd som man kan ge. Man skulle då, som jag nämner, peta in sin CGM-kurva, AI-validera den och få då en utvärdering. Vad som är det huvudsakliga problemet för just den här patienten och vad man föreslår att man ska åtgärda då.
Och det här är ju reproducibelt och inledningsvis skulle jag säga att det vore klokt att ha frisläppningskriterier här då av doktor. Men i förlängningen så tror jag att man som doktor lär sig lita på detta faktiskt. Om detta är tillräckligt bra. Det blir ju extremt komplext när det gäller de här sensorstyrda insulinpumparna. För de kan ju ha olika pumpinställningar och olika målvärden i olika delar av dygnet. Och det kanske inte är givet att man ska ha samma målvärde alla delar av dygnet. Och här kan man också då få AI att stödja detta, att man styr mot en annan targetnivå nattetid. Här valde man i det här förslaget att höja lite, och det var någon som ville veta varför man skulle göra saker. Och då finns det också en motivering till det som man kan få då som doktor, som man kan ge vidare då till patienten. Man skulle ju återigen kunna tänka sig att det var direkt till patienten, men det är ju förstås i en senare framtid. Hos patienten ser man ju alla saker och man kan ju antingen känna att man fokuserar på några saker. Det är ju en enorm mängd saker, du nämnde mens tror jag, som påverkar. Det är ju otroligt mycket. Så man behöver på något sätt filtrera ner detta, och med AI så kan man ju få in oerhört stora mängder data över tid. Så sammantaget ser vi då att man kan finna stöd för patienter med diabetes. Man kan finna stöd för healthcare professionals, läkare, sjuksköterskor, och där kanske vågen är att börja med stöd till vårdpersonalen, där det mer etablerade systemet så småningom kan användas direkt till patient. Och jag tror att det kan i princip möta alla de här problemen då som utmaningarna kanske heter numera, som Daniel nämnde, där vi kan se egentligen att vi kommer åt dessa. Vi kan arbeta betydligt mer effektivare helt enkelt, trots att vi har fler patienter, mindre doktorer och mer komplexa system. Och jag kan förstås förstå att det kan finnas svårigheter, utmaningar. Här finns en nylig publikation dessutom kring det. Och där man då skulle lita för mycket på de här avancerade teknologierna. Att fundera över GDPR-frågor och så vidare. Men det här är ju frågor som vi måste lösa, för det här är ju så bra system som jag ser det. Det här är ju ett samarbete, och jag anser också precis som Daniel att vi behöver samarbeta med de regulatoriska myndigheter för att få in de här implementeringarna och besvara dessa frågor tillsammans. Tack!